Hej Elvira. Hej. Okej, en snabb fråga nu. Jag är med på en YouTube-miljonären här med Ludde. Nej du, nej. Det har jag inte gjort. Jag vet inte. Om jag får chansa. Nu, det här är inte mitt svar då. Nej. Jag fick chansa, jag kommer ringa nu. Mm. Ska jag säga god kväll? Det har vi inte jag. Nej, jag, alltså... jag säger det. Du blir ju elall. Ja. God kväll. Jag kan inte ta. Varmt välkommen tillbaka ska ni vara till ett nytt koncept, ett nytt projekt, en ny serie på min YouTube-kanal som jag har valt att kalla för YouTube-miljonären. Och innan vi sätter igång med det här tänkte jag förklara exakt hur det går till, men först vill jag bara säga det att ni får jättegärna följa hosten av denna serien på Instagram. Nej, men jag heter Ludse med 2 e på Instagram, ni får jättegärna kunna följa mig samt Snapchat. Jag lägger upp väldigt mycket där. Och jag har jättemycket tävlingar, jag är väldigt aktiv och du får jättegärna gå in och följa mig. Men det här går ut på ungefär som Postkodmiljonären, fast YouTube-miljonären. Jag har valt att samla ihop 4 stycken av mina vänner, eller brorsan är en av dem. Så det är 3 vänner på en bror. Varje deltagare kommer att få 10 frågor om mig totalt per avsnitt. Det kommer alltså 40 frågor totalt, 4 olika deltagare. Deltagarna tävlar individuellt mot varandra och de 2 som har fått mest eller mest antal rätt svar av alla 4 kommer mötas i en final. Så låt oss säga att Edvin får en av mig 10 frågor. Han kanske får 7 rätt. Sen kör Nicke, han kanske får 6 rätt. Sen kör Lukas, han kanske får 10 av 10 rätt. Och sen Felix, han kanske får 7 rätt. Då möts alltså... Jag kommer inte ihåg vilka 2 jag sa som fick mest nu. Skitsamma. Men 2 möts i en final. Och då kommer båda 2 sitta här samtidigt. Den som har mest rätt då vinner av mig 10 000 kronor. Och det här är ingen sponsrad serie eller något sånt, utan det här är jag själv. Det har gått så bra på senaste och jag känner att jag vill investera i mina videos och jag tror det kan bli väldigt kul. Och jag hoppas och tror att ingen har gjort det här innan i Sverige. Jag har till och med klätt upp mig. Kostym, fluga och mjukisbyxor. Så jag är redo. Och publiken, jag hälsar varmt välkommen till seriens första deltagare, Edvin Månsson. Tack så jättemycket. Välkommen, välkommen. Tack, tack, tack. Ja, vem är du då? Ja, en pojk på 19 år som inte har en liv. Behöver pengar. Du behöver pengar då? Ja. Det är därför du ställde upp i den här serien alltså. Jajamän. Vad kände du då när jag skickade mitt mail till dig? Tja, vill du vara med och vinna 10 000 kronor? Vad kände du då? Kändes när jag chans på en bara en gång i livet. Ja, och den tog du? Den tog jag direkt. Den tog du direkt alltså? Nej, men jag är här för att vinna. Det kan jag säga nu. Du går, jag har fått hem allting. Okay. 10 av 10. Ja, då måste du vinna det här och sen måste du vinna finalen. Det glömde jag tillägga. Man har 3 livlinor. Det blir svårt att ge 50-50, som jag säger inte 4 alternativ. Utan alltså man får ge svar direkt. Jag har sådana frågor så att man får svara antingen man rätt eller fel. Så att man kommer få 2 chanser att ringa kompis. Så 2 sådana har man. Och sen har man en när jag ger en ledtråd. Och har du förbrukat alla 3, då är det över. Då får du chanser igenom resten av frågorna. Så det är inte exakt som Postkodmiljonärerna, men det är väldigt lika. Jag ser mig själv ganska stark i den här frågesporten, för jag kan ganska mycket om YouTube. Mm. Det är inte bara YouTube, det är om mig. Fast du kan jag kan ganska mycket om det också. Ja, det gör du faktiskt. Jag har nog känt dig ganska länge. Det är du och Nicke som har känt mig längst av alla. Ja. Jag vet inte vem som är först av er, men det är ni 2. Ja. Och Nicke kommer nog vara med här också. Fråga 1 lyder: hur många prenumeranter på YouTube har jag just nu? Avrundat till 1000. Det jag vet, det var att du hade 100, du fick nyss 120 000, inte fett länge sedan. Okej. Jag ska inte säga att jag har koll, men jag vet på ett ungefär hur mycket jag har fått sedan dess. Det är antingen 123 000 eller så är det 124 000, jag vet inte om du har fått 124 än. 123 000. 123 000? Ja. Är det ditt slutgiltiga svar? Alltså jag vet inte om det är 124. Fan, första frågan! Nej, jag säger att jag har 123 000. Du måste slå in svaret också. Okej. Okay. Det du sa stämmer alldeles korrekt. Jag under senaste tiden... Du måste prata färdigt! Under senaste tiden, eller på senaste tiden fick jag, det var inte alls länge sedan jag fick 120 000. Och just nu kan jag se att jag ligger på 123 000. 900. Nej. 43. Nej. Men du har rätt! För att det stod 123. Du har inte kommit upp till 124 än. Så du svarar rätt på första frågan. Applåd till Edvin! Tack, tack, tack.
Grattis. Tack. Nej, det gör de efter 10, eller hur gör de så här när man svarar rätt på de 4 tack stycken. Tack så mycket. Då måste jag lägga in en sån. Får man ha, nej vad säger man? Säkerhetsnivå? Eller vi skiter i det. Nej, för det är du vinner inga pengar. Jag vill ha pengar! Ja, du vinner ju när du vinner finalen, så du kan inte, det finns inget så här säkerhets... Nej, sånt där skit. Okej, vi kör på. Om jag, Ludvig, måste välja en YouTube-crush, vem skulle jag ha valt då? En svensk YouTuber. Vem skulle jag ha valt om jag får välja en? Åh, herregud. Jag vet inte. Kommer du ihåg att vi gjorde en video förut, jag och Nicke? Och då frågade vi vilka två YouTube-crushar du hade. Och om inte jag minns fel så var det Lina Ahlborg och Amanda Strand. Jag vet inte om det har kommit upp någon ny. Det här är skitsvårt. Jag vet inte om det har kommit upp någon ny. Jag skulle nog räkna bort Lina Ahlborg faktiskt. Men jag vet inte om det fortfarande är Amanda Strand. Svaret står här på pappret. Okej, okay, det gör inte det. Det ser snyggt ut att du sitter såhär. Okej, okay. Amanda Strand. Lockar vi in. Jag lockar in Amanda Strand. Ja. Där du stämde förut att Lina Ahlborg och Amanda Strand var mina två. Ja. Du silade bort den. Mm. Du fick ett alternativ kvar. Ja. Och det alternativet var rätt. Och du har, höll på att säga, 2000 kronor, men du har 2 av 2 rätt! Ja. Grattis! Tack. Bra jobbat! Där var du nervös. Ja, där var jag nervös. Jag hade ingen aning, jag sa bara någonting. Ja, men du klarar det. Moving on to question number 3. Som du vet nu har jag börjat på innebandy igen. För cirka kanske ett år tillbaka. Lite längre. Det jag undrar, vilket nummer har jag? Oh. Vilket nummer har Ludvig på innebandyplan? På ryggen. Jag vet förut att du hade nummer 4. Mm. Men det har du inte nu längre. För ditt nummer slutar på 7. Det vet jag. Och jag undrar om det är mitt gamla nummer som du har. Jag hänger inte med vad du säger, jag vet inte vad ditt gamla nummer var, men... Mitt gamla nummer var 27. Okej. Okay. Alltså jag är helt ärligt nu. Kom så... ihåg att jag vill bara påminna mig att du har 3 livlinor. Men jag kan inte se dig ha 37. Och inte 47 heller, inte 57, inte 17. Och jag vill spara mina livlinor för det kommer en svårare fråga sen känner jag. Så jag lockar in 27. 27? 27. Att jag hade en 7a som andra nummer var helt rätt. Ja. Men jag hade tyvärr ingen 2a. Jag har nummer 77. Fan! Det var nära ändå alltså. Ja, det var 7a men jag har 77. Okay. Vi går vidare, ja, det är inget att deppa. Nej. Fråga nummer 4. Vilken video är min mest visade på Ludse-kanalen? Åh nej, vilken av dem är det? Det står mellan 2 videos. Och det är antingen, det har någonting med Jenny att göra, det vet jag. Alltså menar du har ju bytt namn flera gånger, men du menar den kanalen du har nu? Ja. Det är ju antingen pranket du gjorde på Jenny, eller så är det den här... När ni ringer från datan. Ni är ett program där man ringer och busringer. Där det är en annan som pratar. Där man kryssar i vad de ska säga för någonting. Och den heter väl, jag vet inte, men den heter någonting. Någonting goes wrong. Girlfriend gör slut. Vad vet jag. Ja. Min tjej gör slut med mig. Mm. Du förstår vilken video jag menar. Ja, jag vet. Och jag vet inte vilken som har fått mest visningar. Jag tar den. Den är när man ringer på datan. Låser in den. Jag kan säga så här att pranket jag gjorde på Jenny har jag för mig, jag vet inte direkt nu, men att det fick upp mot en 400 000 visningar. Och det andra pranket när vi ringde har nog satt 350, alltså 50 000 under. Aha. Men... Du har ju torskat eller vad det? Nej, för att det klippet har blivit claimat och inte finns kvar. Det finns inte kvar på kanalen? Nej, så min mest visade som finns på kanalen är när vi prankar den på datorn och du har rätt. Åh oh, jävlar! Det visste du inte va? Nej, ingen aning. Den andra fick mer, men den är borta så att... Du hade rätt! Åh oh, jävlar! Du hade rätt! Det var ju flyt du. Men hur länge, hur när tog den bort den då? Ja men det var ett tag så det var för okay. När en kille gjorde en video på den och då var den... Ja, det var... Okej. Det var typ ett halvår sedan kanske. Åh oh, jäklar. Mm. Men du har rätt, för det är den som mest visad just nu, den andra syns ju inte, det är bara jag som kan säga det. Så. Fan, pulsen ökar där, jag har ingen aning. Du har 4 av 3 rätt, nej 3 av 4 rätt. Ja, 4 av 3 rätt. Gå vidare till fråga nummer 5. Enligt mig, vilken är den bästa videon jag har gjort? Åh herregud. Alltså den du har gjort bäst redigeringen eller den video du tycker mest om?
Den jag är mest nöjd med av alla mina videos. Okej. Okay. Jag tror inte att det är någon av de där som har fått så mycket via, alltså ditt prank på Jenny typ. Jag tror inte att det är någon sån, video. Så jag vet inte om du är nöjd över den här fotbollsmatchvideon du gjorde för länge sedan. Men jag tror inte att det är den. Alltså om jag måste chansa, alltså om jag tänker helt fritt, då är den videon med Logan Paul. Den är jag tror. Ja, det här är jättesvårt. Jag har ingen aning. Jag vet inte om du har gjort någon video som tycker så mycket om. Jag vet att du tycker om den videon väldigt mycket. Studentvideon, det tror jag inte du tycker om så mycket. Men jag tror att du är nöjd över den också. Ska jag ringa på den här? Vem ska ringa? Ska jag ringa dig eller? Ringer vän så ringer jag. Tja fan. Nej, du får inte ringa mig. Nej, okay. Alltså, då vet jag ingen som kan svara på den frågan. Uh-huh. Jag svarar... Videon gjorde du med Logan Paul. Låser den. Låser den. Ja, jag vet inget, jag vet ingen annan video jag kan tänka på just nu. Du var väldigt bra på att spekulera tycker jag. Mm. När du nämnde, du sa först att jag inte skulle vara nöjd med prankvideorna. Mm. Vilket var smart tänkt av dig. Du tog upp studentvideon, det var också väldigt smart för det är ju en jättebra video också. Och du tog upp något mer också, kommer jag ihåg. Nocco. Ja, Nocco, ja men det var ju. Ja, och Miguel-video, då tänkte jag på när vi alla gjorde. Ja. Med Ville och Anton. Ja, exakt, alla var här. Mm. Och sen du upplågade videon. Ja. Och det är rätt svar. Åh, det är utan tvekan. Jag var jätteosäker på det. Ja, men det är utan tvekan den bästa videon jag någonsin gjort. Det är, jag kollar tillbaka på den än idag. Det var typ 4 månader sedan nu. Ja. Jag kommer kolla på den hela livet. Ja. Du har fortfarande 3 livlinor kvar. Ja, jag försöker spara dem. 4 frågor kvar, 3 livlinor. Nej, 5 frågor kvar. Nej. Jo, fem kvar. Sorry, programledarens fel. Fråga nummer 6. Nej, det kan till och med vara 2017, men det kvittar om det är 2017 eller 2018. Okay. Men under ett tag, under cirka 4, 5, 6 månaders tid, hade jag varit väldigt tufft på YouTube. Väldigt, väldigt tufft. Inte med bettingberoendet. Inte det jag syftar på. Nej. Jag var ju fast, jag kom ingen vart, även hur mycket videos jag laddade upp. Ja. Och vilket antal prenumeranter satt jag fast på. Under, alltså seriöst, nästan ett halvårs tid. Jag växte kanske med typ 2 följare om dagen. Och jag vet att det var en siffra du fastnade på. Men jag vet inte vad den siffran var för någonting. Alltså snackar vi typ så här 55 320, vill du ha en sån? Nej, 1000. Typ 55 000? Ja, exakt. Okay. Jag är ganska säker på att det är mycket mer än 50 000. För den kom du förbi och sen gick det ganska snabbt därefter. Och sen tog det stopp, kommer jag ihåg, det sa du. Vad sa du, 2017, 2018? Mm, där någonstans. Jag vet inte exakt, nej. Okej. Okay. Jag tror inte du var över 18 000. Nej. Jag tror inte du behöver 80 000. Nej, någonting säger att det var över 70. Alltså jag har ju 5 frågor nu kvar. Mm. Det här är min 5:e fråga. Mm. Om jag svarar på den här har jag 3 livlinor på 4 frågor. Mm. Då säger man go big or go home. 72 000. Står vi in. 72 000. 73. Ja, du är redan slagit. Okej. Du är redan slagit. 72 000. Okay. Ja, du får inte. Nej, okej. När du snackade om att jag kom förbi 50, då kände jag, men du är på bra spår. Okay, under 80, då var det också så här, ja men det är bra. Okay, ja. Sen när du sa under 70, är du väldigt nervös nu? Jag vet inte vad svaret är, så jag har ingen aning. Är du, alltså, jag är riktigt nervös nu. Du har verkligen ingen aning alltså. ingen aning. Jag vet att det är under 80, eller jag vet inte, men alltså jag för mig att det är under 80. Och sen är det över 50. Det är enda jag vet liksom. Det är över 70. Ja, det är över 70. Under 80. Vad sa jag? 72? Och det är 72. Nej! Lovar, är det 72? 72 000. Jag har på min iPad när jag gjorde min redovisning. Den där när jag filmade, när jag pratade med YouTube. Och då stod det här 72 000. Och det var jag fast med hur länge som helst. Alltså lovar du att du inte visste? Fanns det? Ingen aning. Det är det sjukaste. Det är 72. Du hade rätt. Jag lovar. Jag tänkte ändra till 73. Ja, du tänkte ändra, men du hade redan slagit in. Det får man inte. Jag slår in. Du slog så här och sa 72. Du var ju så här när jag sa 71. Ja. Det var 71. Nah. 72, nej, och sen du bara, nej 73, jag bara, nej du har redan slagit. För jag har för mig att, men jag trodde det var 60 du var över. För du var över, alltså, du var inte på 61. Jag har för mig att det var 62 och 63. Mm. Och sen trodde jag 72. Så då slog jag in 72, men jag tänkte, alltså jag hade ändrat till 73. Det hade jag gjort. Mm, nej, men det var 72. Det var 72. Okej, okay. Du har svarat på 6 frågor, du har 5 rätt. Mm. Vilket är väldigt bra skulle jag säga. Mm. 7:e frågan menar jag. Jag vet inte om det här är svårt nu, jag tänker, ja, det här kanske är jätteenkel egentligen, det vet jag inte. 10 av 10 gånger, vilken position spelar jag på innebandy? Eller vänster, du spelar inte back, du spelar inte på, det kanske höger fan. Nej, jag brukar se det på vänstern, så vänster ytter skulle jag säga, vänster kant. Du har inte slagit, jag väntar på att du ska. Ja, vad säger du? Vänster kant, jag vet inte vad man säger. Ja, ja.
Ja, det är rätt. Ja. Fan, alltså jag skulle inte sagt den här frågan. Nu är vi fråga 8. 3 frågor kvar, du har 3 livlinor. Ja, men det är otroligt. Det är otroligt. Fråga 8. Ja. Jag har en Instagram som jag skulle säga faktiskt går väldigt bra med tanke på om man jämför med följare på YouTube och följare på Instagram. Ja. Så är det väldigt, väldigt bra. Ja. Det finns ju vissa som antingen har en stor Instagram och jätteliten YouTube. Ja. Eller jättestor YouTube men det är knappt några följare på Instagram. Men jag har det ganska högt på båda skulle jag säga. Och hur många följare har jag på Instagram? Mm. Hundratals. Hundratal? Mm. Inte 1000 utan 100. Står det på Instagram? Mm. Ja, då ringer jag en vän. Jag vet inte. Om jag får chansa. Nu, det här är inte mitt svar då. Nej. Jag fick chansa, jag kommer ringa nu. Mm. Hur många, 2 samtal. Om du vill, ja, du får, men då slösar du 2 livlinor. Ja, men nej, men alltså, jag har 2 samtal och en... Vad har jag med? För en ledtråd och mig. En ledtråd. Ja. En ledtråd och 2 samtal. Ja. Ja, men tar jag ett samtal. Om jag fick chansa nu. Så hade jag chansat på... Ingen aning. Jag vet att det var 45 för... Men jag skulle chansa på 56 700. Alltså, jag har ingen aning. Mm. Men det var inte på ungefär vad jag hade lagt mig annars. Men ja. Lilin. Mm. Men jag ringer en vän. Du, jag måste ta tid, du har 30 sekunder på dig i samtalet. 30 sekunder. Ja, men hon har svarat. Ja, hon har svarat. Hallå? Okej, hej Ebba. Ja. Nu, gå snabbt in på Luddes Instagram och kolla hur många följare han har. Okej, vänta. Ja, snabbt, snabbt. Halva tiden. Nej. 59,1 tusen. 59,1 tusen? Ja. Okej, okay, tack så jättemycket. Puss och kram. Ja, där, 28 sekunder. 2 sekunder till godo. Åh, för fan. 59,100. 59,100. Ja. Var det ditt fastställda svar? Ja, ganska säker på det. Och det är det! Ja! 59,100 följare har jag på Instagram. Vilket är väldigt sjukt. Tack så jättemycket. Gå in och följ mig om du inte gör det. Vi är gett den här 60 000. Så gå in och följ mig. Bra jobbat! 2 frågor kvar, 2 livlinor kvar. Ja. Då kommer nästa fråga nu på direkten. Vilken är den dyraste giveaway jag har gjort? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Dyraste giveaway alltså... jag har gjort genom hela min YouTube-karriär. Ja, men det var ju säkert någon kniv på CS. Du har 2 livlinor, du har 2 frågor. Ja, men jag vet inte vem jag ska ringa, jag vet inte. Ja, du kan få tipsa dig. Ja, du har ju livlina. Men okej, okay, jag vill bara tänka snabbt här nu. Det kan vara alltså Gucci-bälte, det kan vara något sånt där. Det kan vara något Yeezys. Men det kan också vara något kniv du har gått bort innan. Och är det något kniv? Jag har ingen jävla aning. Alltså, måste jag säga vilken kniv det är då? Nej, det måste jag inte. Okej, okay, då tar jag tips av dig, tack. Du väljer tips av mig. Ja, bra tips. Innan jag säger tipset vill jag bara säga att gå in och följ mig på Instagram, för jag gör mycket tävlingar. Promote. Bra fråga där, Ludvig. Mm. Mitt tips till dig är att det inte har något med CS att göra. Och som om att det hjälpte. Ja, det hjälpte ju, men... Gucci-skor är inte... Gucci-tofflorna har ju gått iväg. De kostar inte så mycket. Eller de kostar mycket, men alltså... Ett par toffeljävlar. Toffeljävlar. Men det var inte i 10 000 kronorsklassen. Om iPhone X, alltså det jag kan tänka mig att det kostar någonstans mellan 7 och 10. Jag tror inte man kan få den under 7000. Yeezys har gett iväg innan. Då har inte gett iväg någon sko över 4000 tror jag. Men det kan ju vara någon annan grej. Det har inte gett bort någon resa. Fan inte till mig. Nej du, nej. Det har jag inte gjort. Klockan är typ 3:30 på morgonen och vi sitter... Fuck, är du med mig eller? Går du iväg en dator? Du fick hem en fet jävla data. Frågan nu om du går... Nej, jag tror fan inte du går iväg den. Vi ska inte göra det här krångligare än vad det är. iPhone X! Jag skulle säga att det hjälpte väldigt mycket när jag sa inte CS. Jag har säkert haft CS-knivar jag gett iväg för säkert i alla fall 5000. Ja. Dator har inte gett iväg. Okej, okay, ja. Yeezys har gett iväg. De kostar runt 3-4. Mm. Det beror på när man går iväg dem. Gucci-bälte, typ 3000. Vad har jag gett mer iväg? Ja, en massa kläder, massa Stone Island-plagg och sånt, men de brukar ligga runt 1,5-2. Och du sa iPhone X, och det är rätt. Är det rätt? Det är rätt. Fy fan! Du trodde inte jag kan tänka på den. Jo, jag trodde det skulle vara en lätt fråga. Jaha, okej. Okay. För det har slagit allt i ett väg. Nu är det på sista frågan, och du har en livlina kvar. Ja. Ring en vän. Jag har 8 rätt. Ja. Ja, du har fan bara 1 fel. Ja. Jag trodde faktiskt inte du skulle ha så många rätt, alltså, seriöst. Sista frågan. Mm. Hur många poddavsnitt har jag och Samuel släppt? Jag såg det idag. Men, kommer du ihåg? Jaha. Ja, alltså jag är inte helt säker, men jag såg att ni la ut en podd idag. Eller ni la ut att det kommer en podd. Mm. Räknas den?
Ja, den vi blev upp idag räknas. Och jag har ingen aning om det var 5, 6 eller 7. Men hon måste ha koll på dig. Du ringer inte Samuel alltså. Jag ringer inte Samuel, det känns fusk. Jag vill ändå att det ska vara fair på något sätt. Okej. Men jag vet att de andra kommer skita i det. Men jag chansar. Jag vet att det är 5, 6 eller 7. Det här kommer gå, alltså jag är inte rätt, jag kommer ringa den. Hej Elvira. Hej. Okej, en snabb fråga nu. Jag är med i YouTube-miljonären här med Ludde. Va? Jag är med i YouTube-miljonären här med Ludde. Miljonär? Vad fan? Okej, vänta just. Vet du hur många poddar Ludde har släppt? Nej. Gå in och kolla det snabbt. Okej, vänta. Snabbt. Jag vill ha kört bil. Ja, skitsamma. Kör vägen. Vad heter det då? Jag vet inte. Sök på podd med Ludse. Och där tog tiden slut och där lägger vi på. Fan! 30 sekunder har gått. Elvira! Vad gör du för någonting? Det var ju mycket till hjälp. Åh herregud, jag hade inte ens ringat Samuel. Du får skylla dig själv alltså. Va? Va? Jag har ett svar. Okej, nu ringer jag. Får jag säga att det är kört? Nej, du får ringa på den sen. Bort med telefon, okay, härligt! Okej. Ingen jävla fusk. Okej, okay, jag låser 6 poddar. Du stod och svankade mellan 5, 6 och 7 väldigt ja, länge. Ja, jag har ingen aning. Du gav ett samtal, det gav inte mycket kan jag säga. Nej, det gjorde du fan inte. Det var ett väldigt dåligt samtal. Jag vet att jag kör bil. Ja. Jag vet inte mer. Du gav en chansning på siffran 6. Ja. För det är skönt. Ja, det är skönt. Och det är rätt. Det är rätt! Det är rätt! Och du, Edvin Månsson, första deltagaren av YouTube-miljonären, får 9 av 10 rätt. Det är ändå bra. Det är väldigt bra. Jag måste kolla vilken fråga du hade fel på, jag kommer inte se ihåg. Det var mitt nummer. Nummer på innebandy, ja. 77. Du var väldigt nära där också, du visste ja. Att det slutade på 7. Vi får tacka Ludse AB, styrelsen. Får tacka för att ni tittade på första avsnittet av tack så mycket. YouTube-miljonären. Vi vet ju inte än om Edvin är vidare eller inte. Men 9 av 10 är väldigt, väldigt bra. Mm. Och jag tror det kan bli tufft för Lukas. Jag vet inte vilka två till som ska vara med. Jag har inte bestämt sig, men Lukas ska vara med. Det kan bli svårt att toppa. Mm. Medan ni väntar på det svaret kan ni gå in och följa Ludde på Instagram. Kan ni du även får följa... ingen smörning här. Kan ni även följa mig på Instagram? Ja, Edvin söker fru på Instagram. Jag söker fru på Instagram. Och om ni tyckte om det här konceptet får ni jättegärna tumma upp. Kan jag nå 3000 tummar upp på det här så vet jag verkligen att ni tycker om det här. Prenumerera jättegärna på kanalen för att inte missa kommande avsnitt. Det kommer som sagt 4 till. Avsnitt 2, 3, 4 och sen finalen. Det här avsnitt 1. Men vad händer om 3 stycken får 9 rätt nu då? Då får man köra 3 i finalen i så fall. För det blir 5 avsnitt. Okay, ja. Men jag måste också säga det, jag har en liten twist i finalen. Men den tar vi i finalen, så det tänker jag inte säga någonting om nu. Det får inte du veta heller. Okay. Tack så jättemycket för att ni tittat. Tumma upp, följ mig, följ Edvin. Stort tack för att du ville vara med och delta. Ja, det kändes inget annat än fair. Med tanke på att jag prank skiten han förut. Ja. Att vi skulle dra utomlands. Så nu går jag er chans att vinna 10 lökar. Ja. Det är väl ungefär vad en utlandsresa kostar kanske. Jag vet inte. Vi får tacka för att ni har tittat på dagens avsnitt av YouTube-miljonären. Jag heter Ludvig Ludse och vi signar ut. Tack så mycket. Tack så mycket.